morgon och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska ni få hänga med på en vlogg, tänkte jag. Jag har inte vloggat på jättelänge och jag känner bara så här: ja, let's do it, tänkte jag. Jag är lite sen, så att nu är klockan 8:27 på morgonen. Jag ska åka och köpa frukost, möta Sandra på dansskolan för att äta lite frukost och sen så ska vi gymma. Hör ni hur mycket det regnar, eller? Ja, jag måste i alla fall dra nu. Tack så jättemycket. Varsågod. Ha en trevlig dag. Detsamma. Herregud. Och det var inte så att jag tänkte på att jag skulle ha liksom ett par extra skor, utan jag tog mina skor jag ska gymma i. Och det spöregnar. Fan, ibland tänker man inte ett steg längre. Ja, då var man här på jobbet. Visby dansskola, Visby träningscenter. Tjena! Oj, vad gott. Pratboden. Nu är jag jättehungrig, så jag ska i alla fall äta lite frukost med Sandra. Perfekt. Så ska vi gymma. Woo! Åh, gud. Jag är inte jättetaggad. Jag är inte alls, alltså när jag gick upp i morse, jag bara, nej. Jag väntade på att du skulle skriva. Ja, du, kan vi ta den annan dag? Vad är klockan nu? Klockan är 09.08. Då har vi 22 minuter på oss att vila. Sen ska vi gymma. Woho! Nej, fasiken. Sandra, ska vi verkligen göra det här? Ska man ha en vatten kanske? Skriv upp en vatten med. Jag kan göra det. En sprit och en handduk. Ja, tack. Varsågod. Ja, och jag har ju då benhinneinflammation. Så att jag ska inte göra så mycket ben. Mest överkropp. Jag har haft benhinneinflammation i 3 veckor nu. Minst. Katastrof. Men först uppvärmning. Cross trainer. Perfekt. Dansare. Rekommend. Du, får dansa ryggen. Åh, jävlar vad det knäckte ut. Det är jättebra. Nej, nu är vi klara. Ja. Fan. Tack för idag, high five. Woo! Vi har nu, med vi så menar jag och Sandra har gymmat klart. Och jag är helt slut och jag är helt trött. Nu ska jag i alla fall koreografera. Jag ska börja koreografera inför veckan. Jag har ju 6 stycken danskurser. Som är superkul att ha. Men det gäller också att ha lite koreografi till dem. Så jag tänkte ställa mig och koreografera lite nu. Nu är jag klar i alla fall. Jag har korrat klart för idag. Och nu så ska jag till Momo Moffa faktiskt. Jag ska hjälpa till lite att sälja av lite grejer. För de har så sjukt mycket grejer. Men jo, det jag skulle säga var att
jag behöver köpa någon lunch. Men gud vad jag ratar. Jag behöver köpa någon lunch. Och jag orkar inte gå ur den här bilen, vilket betyder att jag måste typ köpa Donken eller Max. Och jag är inte sugen på det. Fan. Hallå! Tjena Silla! Nu har jag i alla fall varit hos Momo för här ett tag. Vill du säga hej? Hej! Hej! Och jag har hjälpt till och sålt lite madrasser. Det är så mycket saker i det här huset som ska bort. Så att madrasserna fick vi börja med. Klockan är 2 och jag måste hem och smörja in mina ben. Och lite sådär innan mina klasser börjar ikväll. Så att jag tänkte faktiskt dra mig in mot stan. Så, nu har jag fått en hästkur här som ska göra under med mina ben. Hallå, jag har varit iväg, jag har haft danskurs, jag har haft alltihop, jag har ätit middag. Men jag glömde er. Märker jag att jag är en liten rookie här på att vlogga. Men jag tänker att ni får hänga med imorgon igen. Så jag hoppas verkligen att jag kommer ihåg att vlogga då helt enkelt. Hej! Välkomna till en ny dag. Nu är det faktiskt 2 dagar efter. Jag vet inte, jag var inte riktigt in the mode där för att vlogga. Men idag är jag det. Because it's fucking Friday, bitches! Woo! Nu är klockan snart lunchtid. Jag ska träffa Sandra, som ni såg i början av den här videon. Äta lunch med henne, sen ska jag jobba. Sen ska jag till ett annat jobb. Sen ska jag träffa Myra, min kompis från Stockholm. Men jag tänker att ni får hänga på. Kan jag försöka få på en strumpa här? Det känns som att hela jag blåser iväg. Vi bestämde i alla fall att vi ska äta på Crêperiet. Mums. Wow. Jag är som ett litet barn som tar Alexi. Så, vad ger vi Crêperiet, Sandra? Alltså... Ja, men det är bra, det är bra. Vi ger en... en 9 av 10. Exakt, inte riktigt... Det är ju inte... inte full potty. Ja, men det är inte liksom världens grej, men det är nej, gott. Det är jävligt. Ja. Jag börjar jobba klockan 2. Va? Gör du? Ja. Vart då? På Julia. Ja, jag får den. Börjar jobba klockan 2 och nu är klockan typ 12:30, va? Ja. Så vi tänkte gå en liten strosa runt lite, sen får vi se. Jo, vi har lite ärenden nu uträtta. Ja, nu har vi lite ärenden. Viktigt. Tessan, we support Tessan. Alltså, det här är det bästa vi har. Mm. Smukplagning. Nu ska vi till Intim. Då traskar vi. Då traskar vi. Hemma igen och jag har fått hem ett paket från I Can I Will, tror jag det heter. Visst gör det? I Can I Will. För er som inte vet vad det är, så är det ett träningsklädsföretag. Så jag tänkte att vi kan testa det tillsammans nu. Inget samarbete, utan det är handlat av egna pengar. Vi får se hur det passar. För att jag är lite osäker, nämligen. Men jag har behövt nya träningskläder, det är därför jag köpte det. För att alltså alla mina träningskläder, det är hål i allt. Så att nu håller vi tummarna. För att det här kommer sitta som en smäck. Så jag har 4 styckna plagg. Här har vi första sättet. Wow. Alltså så jäkla skönt. Det är en sport-BH. Och jag gillar att sport-BH:n är lite längre. Och sen alltså, jag älskar att det är en så här tjockare midja. Alltså så här mudd. Så att det bara drar in allting så att de inte åker ner. För att hata träningskläder som åker ner när man liksom rör på sig. Så att det här är jättebra. Suveränt. Jättefin färg också. Jag tog i... vad hette färgen? Jungle Green. Jag har också en crop top till.
i samma färg. Så jag tänkte att vi sätter på oss den nu. Och så får vi se hur den sitter. Oj, nu kommer den där. Ja, men snygg! Jag tror dock att den här är i storlek S. Den är snygg, men jag tror tyvärr att den här kommer få åka tillbaks. För att jag tyckte att den var lite för så här urringad och lite så här slapp. Jag vet inte, det kanske ska vara så. Och sen så köpte jag bara ett par till likadan tights. Fast i svart. För att alltså svarta tights, de går alltid åt. Oavsett. Och jag kommer inte orka sätta på mig de här. Men jag vet att de här kommer sitta som en smäck. Så att jag tror faktiskt att jag behåller tightsen, sportbehån. Fan vad nice shopping. Åh vad nice. Jättebra träningskläder. I can, I will. Asnice. Gud, jag kommer verkligen köpa fler grejer därifrån. Jättebra kvalitet verkligen. Och jag älskade som sagt de här muddarna. Superbra. Men det var det. Nu ska jag bara byta om. Sen så ska vi till jobbet. Hej du, din gamla rev. Yes. Nu ska du få äta lite lunch. Det var så himla gott för mig. Dags att jobba lite. Ängla har glömt att vlogga medan hon har suttit här. Nu är klockan 17.56. Och Ängla är på väg att gå och stänga. Här på dansskolan. Här kommer hon. Har du haft en bra dag? Haft en jättebra dag. Vad har du gjort innan det här? Igår var en pissdag. Jag har lunchat med Sandra. Mm. Och så har jag jobbat på Julia. Har du jobbat på Julia idag också? Ja. Working 9 to 5. Hej du, din gamla rev! Alltid när man kommer in här. Hej du, din gamla rev! Igen! Här är hon igen. Så, nu är det dagen efter och jag glömde säga hej då igår. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Så mysigt att bara få vlogga lite. Jag har inte gjort det på jättelänge. Hoppas ni får en jättebra dag, eller om ni ska gå och lägga er. Hoppas ni sover gott. Puss och kram. Hejdå.